sitter vi uppe i Norrland, i Sverige. Norrland på något sätt är... Det känns som... Här kan man hitta några av de få ställena som är ofiskade. Fin huvudbonare om man kan. Ser ut som en jävla sjöfarare själv. Ja, senast upp. Vi tog oss ner mot Jokkmokk. Strax utanför Jokkmokk för att försöka filma häftiga hugg från gäddan och annan natur. Som en dans. Som en dansk. Ja. Igår var det alldeles för lågt vatten. Det var fullt med gräs så att det gick liksom inte att fiska. Vi fick 8 gäddor. Vi hade hoppats på att få lika många som vi fick förra gången. Det vill säga 82 gäddor i en och samma vik liksom. Men nu är vi på nästa ställe, ska se hur det är här. Det gäller att inte vattnet är för lågt. Johnny! Den är inte så stor. Stenhård. Eller? Nej, nu bänder jag gädda. Två gädda, två kast. Ska jag ta till? Ja. Okej. Okay. Kan du berätta vad som hände med båten också? Ja, som ni ser så finns det ingen för här. Den här gummibåten, för att det var en gädda som hoppade in med betet i båten och bara sa det här, puff. Där! Tre gädda, tre kast. Bra kondition på den. Ser du? Där, satt han! Fyra gädda, fyra kast! Det här är makalöst! Eller ska vi lura dem med lite storlek också bara? Johnny, femte kastet eller? Ja, vi ska se. Ska behöva vända på mig med min lilla halvupplåsta kanot. Eller? Har du slå på någon form av rekord eller? Det här måste ju vara någon rekord. Så. Jag har 5 gäddor på 5 kassan. För mig så betyder inte bara Jokkmokk, men Norrland väldigt mycket. Och ju mer man är ute i skogen och ägnar tid här så känner man liksom hur viktigt det är att man verkligen tar vara på dels tiden men också den natur som finns i Sverige. Varför jag åker hit och egentligen varför vi tar med filmkameran ut så här, det är ju för att inspirera människor. Och jag vill ju att folk ska se att det finns såna här ställen och det finns möjligheter att ta sig ut. Man måste inte vara något proffs. Ludde, vad säger du? Ja, jag mår jävligt bra nu. Vi är i en sjö där jävlarna är helt galna. De bara smäller i våra djupheter.
Kör igen, kör igen. Den är bakom, den är bakom. Åh, den här klippte ytan 4 gånger innan den satt på. 5 till och med, tror jag. Den strax under 6, ska jag tänka mig. Får jag bara fråga? Ska vi köra en röstning, alla som vill ta en öl ikväll? Alla som vill, räcker upp en hand nu. Ja, 3 mot 1 då. Men du, Johnny, kan inte du berätta lite hur det brukar gå när du ska filma sådär? Jag ska bara ta min tablett för. Jag måste ta min tablett för lugna nerverna. Nej, men när jag filmar, då brukar jag klicka på den knappen som man ska starta när den är startad. Och då stängs den av. Så då blir det ingen film. Så är det när jag filmar. Vi har lite kul. Säg så här. Du hugger så, Mackan säger så här. Du hugger så galet i den här sjön. Och så hänger den på betet. Säg bara, jäklar vilken jädda. Ska jag filma här? Berätta om igen att vi har grymt fiske. Slut av käken. Vänta, säg bara. Säg bara. Oj, oj, oj. Okej. Ja, jag klarar. Ja, det kan vara bra att filma också. Nu har vi konkat och burit den här kanoten för att komma till den här sjön som ligger långt ute i skogen. Och vi vet ju sedan tidigare att det finns mycket och väldigt stor fisk här, men att det är väldigt, väldigt svårt att ta sig hit. Hålla. Fem och ett halvt, sex. Vi åkte ju hit för att ha jäkligt bra gäddfiske. Vi åkte ju överhuvudtaget till Jokkmokk för att fiska gädda. Det har vi gjort fram tills nu ungefär. Eller snarare fram tills för 2 dagar sedan när Johnny bestämde sig för att punktera sin båt. Och vi inte längre kunde fiska på de stora vattnen utan jag var tvungen att åka till en lite mindre sjö. Det här är helt magiskt. Jag tar en borre som väger typ 1,5 kilo. Och det är 10 över kilo för dagen. Det här kommer vara nytt personbäst alltså.